ska vi åka och kolla på bio med Alexander. Och vi ska käka på Pinchos! Yay! Olé, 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 olé! Vilken bio skulle du åka till, sa du med? En Stöjeström. Vad heter den? Stöjeström. En gång till, vad heter den? Stöjeström. Vad heter din kille? Toy Story. Nej, Alexander, vad heter den? Vi ska på Toy Story 4. Jag sa ju det. Vet du vad Toy Story betyder på svenska eller på engelska? Leksakshistoria. Toy är leksak. Nej, det betyder bajskorv. Nej, inte riktigt bajskorv faktiskt, som jag ska veta. Men den blir bra. Det är ju med Woody och Buzz. Buzz, han blev... Det var en björn. Eller en duxa. Ja, nu ringer det, nu ringer det. Ah! Så jag åker och tanka först. Ja, ja. Lägg i en växel. Det är bra om man lägger i en växel när man kör, eller hur? Bensin som jag får göra, då hade inte pappa blivit glad. Det var ju typ någon form av grej på E6an som låg på vägbanan, så den var avstängd. Nu sitter vi i kö vid Nordstan. Den som är framför oss, han stod här. Han körde in mellan oss. Och vad säger vi då? Det är dumma arsle. Det är dumma arsle. Men man kan tacka, kröma sig in sådär, så kan man faktiskt säga tack, tack. Man kan sätta på varningsblinkersen eller slänga ut handen lite snyggt sådär. Bara för att vara schysst liksom. Vi kör före. Ja. Vi kör in i hans röv. Donk. Okej, det är. Får hoppas att vi hinner i tid till Pinchos här nu. Någon som har testat att åka en sån här elsparkcykel eller? Ja. Har du det, Alex? De bara ställer dem överallt. Flytta på dig. Tror ni att vi hittar en parking space då? Flytta på dig frågan. Vilken fråga? Alla frågor. Vet du vad det kallas när man går så? Man går gång. Man går superfort. Kan alla lägga på en rem? Mot Pinchos! Jajamensan. Tack så mycket. Mamma. Här finns cheeseburgare med bacon. Jag vill ha små. Mamma, jag vill ha cheeseburgare med bacon. Ost och ketchup. Vi skålar. Oliver, Alexander tog. Alla skålar. Skål! Skål! Och så dricker man. Mmm! Det är så gott. Det borde vara löken med låsken. Jag har ibland pratat på lite här, men kanske inte gör det nu. Tvätta händerna innan man ska käka, det är bra. Det luktar handsprit. Kör!
Är det pausunderhållning i maten? Medan vi väntar på maten? Ja, maten så. Och nu vill vi se din dans också. Sista gången, kom igen. Hela vägen dit bort. Kör. Okej, nu har vi fått bra mat. Jag beställde sötpommes, langos med hamburgare. Hamburgare, chicken nuggets, pommes frites. Ja. Och lite räkor. Oliver, du kör också hamburgare och pommes frites. Alex, du med hamburgare och pommes frites? Ja. Lite paella. Okej, okay, cool. Vänta. Vänta här ute sen. Mamma, inte. Sommar inte från Göteborg. Från Göteborg. Från Göteborg. Hallå. Någon bara ställde det helt på cykeln där. Mitt på cykeln bara. Hur tänker man då? Inte bra. Det är gött att man bara ställer dem överallt. Nu är vi inne i stan, i Göteborg, och nu ska vi gå på vilken bio då? Vad heter den? Toy Story 4! Och nu ska vi gå på Ja, kolla, det är nog en svensexa eller något. De ska köra bumper balls. Berätta om mammas och pappas bröllop. De gjorde så här. Vilka då? Min mamma och pappa hånglar så här. Hur gör man när man hånglar? Det kommer ni göra sen när ni blir stora också och hångla. Var är vi? Bio! Bio Wrestling Park! Filmstaden! Tack! Vad ska ni ha för godis nu då? Vad ska ni ha för godis? Det finns lösgodis här borta. Vill du inte ha lösgodis? Nej, man får välja. Det finns lösgodis där borta. Vill du ha popcorn? Nej. Vad vill du ha? Jag tog sån. Jag... Vad var det? När jag sätter sån. Jag får inte loss den. Det här är ju... Det här... Du kan ta lite olika smak. Här är äpple, där är hallon. Är det hallon? Här är sur jordgubb. Vad är det? Det är kola. Oj, det finns kola. Mm.
Håll den rakt, annars spiller vi. Vilken ska du ha med? Det är Coca-Cola och där är Fanta. Jag tar sån Fanta. Vänta, jag ska ta lite. Vi ska till nummer 8. Jag vet inte vilken vi ska till. Vilken ska vi till? Är det någon som vet? Nej. Är det in där kanske? Vänta, jag ska kolla här. Måste jag säkert fråga. Nej. Kissa innan. Absolut, gå och kissa innan. Ställ grejerna på bordet här. Jag behöver inte kissa. Jag kan. Okej, salong 2, vi ska in där. Okej, då kör vi bio. Ja. Bio! Okej, nu har vi kollat klart på Toy Story. Ja. Men vad tyckte du? Bra, lite läskig. Lite läskig? Nej, kul. Kul. Oliver, vad tyckte du? Vänd dig om så jag ser. Tummen upp. Alex, vad tyckte du? Bra. Rolig. Jag tycker också den var väldigt bra faktiskt. För att vara en fyra så var den svinbra. Men nu ska vi packa ihop oss i bilen och åka hem helt enkelt. Ännu mer godis. Nej, då kommer vi kräkas ju. Nu får det räcka med lördagsgodis. Jag vill inte något lördagsgodis. Men då säger vi hej då. Hej då.